Okej, börja med kniv, gott folk. En kniv. En sax, jag vet inte. Något av det. Hur läget som har som är med och välkomna ska ni vara till en unboxing video på min kanal. Jag tror det är första unboxing video jag gör, eller kanske andra, ingen aning. Skitsamma, idag tänkte jag unboxa en kamera jag köpte idag. Och det är en Lumix FZ300. Och ja, Panasonic Lumix. Panasonic vet ni säkert vad det är, men de gör, deras kamera heter Lumix typ. Så ja, jag funderat väldigt länge på att köpa en systemkamera. Det är ingen riktig systemkamera tror jag inte. För objektivet kan man inte ta bort, så objektivet sitter fast hela tiden. Men skitsamma, jag har funderat väldigt länge på att köpa den här. Och idag köpte jag den. Så ja, ni kan gärna söka upp på YouTube ifall ni vill se hur den filmar och sånt där. Annars kommer jag ändå även visa i slutet av videon hur det ser ut när jag filmar med den här. Så ja, den här tänkte jag unboxa, den här kameran, för jag köpte den idag. Och sen köpte jag även en Rode mic till kameran man sätter uppe på. Och jag skulle ha köpt en förlängningssladd också så man kan gå och säga intervjua folk. Men ja, ni ser där, så där kommer det se ut. Och just nu så filmar jag med min gamla kamera, eller gamla, jag köpte den för typ en och en halv månad sedan. Min Sony DXDV eller något så här, jag vet inte riktigt. Och många klagar på ljudet, några klagar på bilden, så jag bara, vi köper en ny kamera. Så det blev den här. Så de här två grejerna kommer jag unboxa idag. Och ja, ni kan gärna tumma på videon, gilla videon om ni vill se mer unboxingsvideos här på min kanal. Så kör vi igång. Man sitter som ni ser mig, så här kanske. Okej, behöver en kniv, gott folk. En kniv. En sax, jag vet inte, något av det här. Så jag kommer sitta ner på golvet så ni ser mig också. Och ser grejerna, för annars kommer det bli konstigt för att ni ser halva mig. Och just det. Där öppnar, och just det, kameran behöver en kniv. Så ja, nu öppnar upp kameran då först och allting. Så vi har en Panasonic Lumix skiva, lite böcker här. Jag tror inte jag kommer läsa allt, det är jättemycket böcker, så jag vet inte, kanske, jag vet inte, han visade mig väldigt mycket i butiken hur den fungerar, så här har vi själva kameran då, ska vi ta upp den? Oj, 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 vacker, vacker, vacker. Okej, så här har vi själva kameran då. Så här ser den ut. Så, och ja, det som är så bra med det här är att man kan vrida skärmen så här. Då. Det är skitnice, det behöver jag verkligen. Och det är helt okej mic på den tror jag. Men det bästa av allt, det finns mic-uttag där som ni ser. Så det var därför jag köpte Rode micken. Så det här är sjukt nice, jag är riktigt taggad på den här. Den känns mycket, alltså, väldigt bra, väldigt skön att hålla i handen. Den är inte för tung och den är inte för lätt. Så alltså en sån här Canon med något stort objektiv är ja, betydligt tyngre och jobbigare att släppa runt på. Den här är väldigt bra och jag är väldigt nöjd med köpet, hoppas jag. Jag har inte kollat den, men ja, hittills är det, för jag testade kameran i butiken och jag har kollat väldigt länge på den och det verkar som en riktigt nice kamera verkligen faktiskt. Så nu ska vi bara sätta in batteriet och ett minneskort. Så vi kollar den här och sen ska vi öppna Rode micken. Okej, så jag fick även med någon sån här grej, just det, där ska jag sätta på själva objektivet typ. Eller även om det är inget objektiv, eller jag vet inte, han sa att det var typ det. Och sen fick jag, ja, så den här ska vi sätta. Varför ska det vara den här för då? Ja, den ska jag sätta på där. Nu försvinner solen, gott folk, som ni ser, nu blir det lite mörkare. Ja, alltså det, den här dagen alltså, var det så jävla varmt ute, det är helt sjukt. Det, alltså det känns som det är mitt i sommaren alltså, jag skojar inte. Så man bara satt och solade på rasten, det var så jävla varmt. Men ja, jag fick sånt här, Lumix, man, ja, man har väl ja, så här runt här, ni förstår. Ja, det är bra. Så den känns nice. Och vad är det här till för? Vad är det här till för? Ska man hänga linsen eller vad? Om det är någon som vet vad det här är till för så får ni gärna kommentera i kommentarsfältet down below. För jag vet inte vad det är. Kolla på den. Jag har ingen aning. Lägger den där. Och jag vet att ljudet på den här videon kommer väldigt dåligt. För det jag filmar med min andra kamera och alla hejtar på det ljudet. Alltså själva micken på den. Men framöver i alla mina vlogs, alla gånger jag kommer filma liksom IRL. Ska man använda den här kameran så kommer det bli bättre bild och bättre ljus och allting. Och det kommer vara bättre ljud, alltså väldigt bra ljud.
Så det här är sista videon, det kommer att ha dåligt ljud. Och den här filmen är 1080p 50fps, så full HD. Den filmar i 4K 25-26fps, vilket är sjukt bra. Jag tror inte jag kommer filma i 4K så mycket, men den, ja, det är nice att den gör det helt enkelt bara. En laddarsladd förmodligen, ja det är det väl. Och sen har vi bara de här två grejerna kvar. Och det här är en sladd mellan kameran och USB, ser det ut att vara. Så jag vet inte riktigt vad den här är till för. Ja men alla har väl det, alla kameror man kan dra in typ kort och sådär direkt från kameran. Eller nej, det är minneskortet. Jag har ingen aning vad den här är till för. Just nu vet jag inte, för jag är lite afterbliven, men batteriet, skitbra, hoppas den här kameran är laddad nu så vi kan testa den. För det såg att batteriet är väldigt bra på den här kameran, vilket är bra, det behövs ju. Okej, så nu ska vi testa att starta kameran första gången. Nu ringer det här. Så det har gått hårt, nu är vi tillbaka, det ringde på mobilen. Men strunt samma, nu ska jag starta kameran för första gången i hela mitt liv. Så vi öppnar upp det locket och sen startar man där, så... Nu åkte jag åkte ut, ja, kanske var det, tog det där. Jaha, nu måste jag ändra, ska man ha svenska? Ja, vi tar svenska. Din klockan. Nej, nej, jag orkar inte det här. Så det har nu har jag ställt in klockan och vilket datum det är och tid och all... Tid och klocka är samma sak. Okej, så nu ska jag... Nu har den så här på filmläge. Oj, det är touch här på skärmen. Åh, jävlar. Okej, så ska jag testa en bild. Ska se om det liksom... Oh, ja, den var bra. Det kommer fram en sån här ruta i mitten. En sån där. Jag vet inte riktigt hur man tar bort den. Jag får väl lära mig det antar jag. Men okej, okay, det här är fan, det här är sjukt nice. Okej, okay, så den här kameran verkar vara riktigt nice enligt mig. Det är mycket knappar och sånt och mycket att lära sig tror jag. Men det är bara kul, verkligen tycker jag i alla fall. Så nu ska jag unboxa mikrofonen. Den här, bam. Så den här behövde man kniv till, såg jag. Och det är en röde mikrofon, eller en röd, vad ni vill säga. Jag skulle nog säga röde. Nej, jag vet inte. Säg vad ni vill. Okej, så. Här har vi den. Shit, den är ganska stor alltså. Okej, så här ser alltså micken ut under här. Men man ska ju ha den här popfiltret, det är nice. Nu ska vi trycka på själva micken här på kameran. Ni får se här. Så. Jävlar vad stor den var. Först måste vi sätta in ett batteri faktiskt. Okej, nu satte jag dit micken här. Och den dallrar lite kanske, men det gör väl ingenting. Så där ser det ut nu, så här. Riktigt nice. Men jag har inte satt i batteri här än, så micken funkar inte nu. Och jag fick med ett batteri, men det ligger uppe i mitt rum. Men grejen är att man ska öppna upp den här, där den är. Och kolla, det går inte att öppna upp den här. Förstår inte grejen. Så jag får försöka lista ut vad man gör. Så jag återkommer helt enkelt. Okej, så efter ungefär en halvtimme så lyckades jag öppna upp den här. Alltså den här grejen, den här, själva locket. Alltså den satt så hårt. Jag fattar inte, den satt så hårt. Jag har aldrig varit med om att den har, alltså, nej det var sjukt. Jag fick ta i så mycket alltså. Jävlar. Så nu sitter det på. Det verkar vara någon sån här switch också man kan, ja, fixa så här ljudet, jag vet inte riktigt. Man behöver någon jätteliten grej för att göra det, så man kanske behöver göra det, ingen aning, men nu ska jag bara testa om det låter bra. Hallå där, gott folk och välkomna. Nu står jag med min nya kamera och min nya mikrofon här som ni ser. Och ja, hoppas verkligen den är bättre nu, för nu kommer jag köra på det här. Men vi går ut i the sunshine, känner jag. Här plockar vi upp. Och jag vet inte riktigt hur det ser ut nu, men jag hoppas det är bra. För det här är nice. Oh, varmt, skönt. Så ja, så är nya kameran och nya micken. Hoppas ni gillar det. Vi syns i nästa video. Peace.